Idag så ska vi göra om det som ska komma att bli mitt kontor slash pysselrum i vårt nya hus. Och jag är så himla taggad på det här, för att det är ett så otroligt stort rum om man jämför med vad jag har haft i tidigare boenden. Jag har alltid klämt in mig på några 10 kvadratmeter eller någonting sånt där. Men nu finns det plats att både sitta och jobba vid skrivbordet, och jag kan också ha som ett bord uppställt där jag kan både så här packa ordrar, för att jag säljer nämligen tavlor online, så att jag behöver någonstans där jag kan lägga ut bilder som jag skriver ut, och jag behöver någonstans att packa, men också framför allt så behöver jag en plats där jag kan fota. Jag älskar nämligen att fota flatlays. Jag vet inte, men jag tror inte att jag nämner det så ofta, men jag jobbar i alla fall som fotograf och jag driver eget företag, så att det är det som jag kommer hålla på med i det här rummet. Alltså mitt företagande går ju väldigt mycket ihop med det som jag gillar att göra på fritiden också, så att jag kommer också spendera väldigt mycket tid här med att så här sy grejer. Jag gillar att sy kläder, jag gillar att pyssla diverse grejer, och såklart att fota på fritiden också, så att ja. Alltså vanligtvis när jag inreder så försöker jag att börja med ett tomt rum, för jag tycker att det är det som gör mig mest inspirerad. Men jag har inte riktigt möjlighet att göra det just nu, för att jag har så mycket saker och jag orkar inte städa. Jag orkar inte bära ut allting härifrån, så jag tänker att jag ska bara vända ryggen mot det här spektaklet. Och så ska jag börja med att fokusera på mitt skrivbord och få i ordning det som jag tänker ska bli en tavelvägg här borta. Alltså jag har börjat med en grej nu som jag tycker boostar min kreativitet väldigt mycket, och det är att jag, när jag gör tavelväggar, att jag utgår från befintliga hål som redan finns i väggarna, för att antingen använda hål som redan finns eller att försöka täcka upp hål som existerar. Alltså generellt när det kommer till kreativitet så tycker jag att kreativiteten stimuleras utav problemlösning. Och det är ju någonting som jag tycker att det här med att utgå från hål är. Alltså jag kan bli så här lite låst av att det finns för mycket möjligheter. Att man kan göra liksom vad som helst, du får göra vad du vill, bla bla bla. Det är för mycket och ta hänsyn till. Det finns för många alternativ. Så därför är det otroligt skönt att vara begränsad och bara så här jobba utefter det vi har. Thank you.
Jag har varit och loppat lite grann. 2 stycken målningar i den här sizen med snygga ramar. Jag tycker alltid det är så svårt annars på loppis för att jag gillar den här typen av liksom, konst. Men det är sällan som det både klaffar med ram och motiv för min del. Jag var så här, kan jag inte bara plocka ur motivet ur den här ramen och sätta min egen bild här i? Det var inte ens svårt, utan de sitter ju bara med lite spik. Innan jag skriver ut och sådär så tänker jag nu att jag ska arrangera ramarna. Så att jag vet vart de ska sitta någonstans, hur många ramar jag vill ha på väggen och sånt. Och sen så kan jag bestämma vilket motiv som kommer passa bäst var. Hur kul. Sen har jag ett motiv över Visby som jag älskar väldigt mycket. Med att inreda ett pysselrum är att det ska se pyssligt ut och att det ska hänga framme så här pyssliga saker som man använder, liksom saxar och penslar och jag vet inte vad, allt möjligt. Och en sak som jag tycker är så himla fint att ha framme som jag alltid dekorerar med, det är ju såna här snören. Och jag använder det också ganska mycket så här när jag packar ordrar i min shop och sådär, men också slår in presenter och så vidare och gör lite allmänna grejer. Och det som jag märker med när jag bara har de här liksom ställda någonstans, det är att när man ska försöka dra ut lite tråd här så bara åker de iväg liksom. De sticker. Så att jag har länge tänkt att jag ska liksom fästa dem på någonting som jag typ fäster i väggen så att jag kan dra helt fritt utan att rullarna, ja men som sagt, sticker ner på golvet och såna grejer. Och då har liksom min inledande tanke varit att jag ska göra någonting sånt här. Nej! Jag använde ju inte glas i mina ramar så att då händer sånt här. Men så här. Hur snyggt? Och så kan man typ bebetsa den här rundstaven eller någonting och hänga upp. Det ska vara skitsnyggt. Men nu var jag på loppis för ett tag sedan och så hittade jag några hängare. Så här ser hängaren ut. Jättefin så här bronsig färg. Och det enda som jag tänkte sen när jag hade köpt dem var att de kanske inte, alltså de är ganska tunna. Så jag vet inte om de tål att man skulle hänga väldigt mycket kläder på dem, vilket var min ursprungliga tanke att ha det så här i hallen. Så bara såg jag dem nu när jag gick ut i hallen, att de låg där. Och då tänkte jag att det kanske skulle vara någonting att ha flera såna här hängande på väggen. Man kan organisera dem lite som man vill, man får plats med många fler på väggen. Och jag har aldrig sett någon göra så här förut heller. Så att det är alltid kul att göra någonting som man inte har sett. Liksom.
så jävla sjukt att färgen är så lik dörrkarmen. Alltså jag är så himla glad att jag hittade den här. Att jag bara snubblade på den. För att jag hade inte en tanke på att det skulle vara en sekretär eller liksom en chiffonier, tror jag att de heter egentligen när de är så gamla. Jag hade ingen tanke på att det skulle bli någonting sånt, utan jag tänkte typ ett vitrinskåp eller typ ett vanligt skåp liksom som jag skulle sortera bara på hyllor inne eller så här. Men det här är ju ännu bättre för mig som har så mycket pysselgrejer. Det har liksom alltid varit ett problem för mig att jag har så mycket smågrejer som jag måste sortera. Och när man ska sortera dem i vanliga lådor, alltså det är saker överallt. Nu har varje liten pryl en dedikerad låda och jag skulle typ behöva fler lådor, men det är så här vi börjar. Och jag är så nöjd! Ja, men det finns ju så himla många underbara fack. Så här bland annat trådar och band som förut har legat i ett trassel i den här. Den är så stor så att det blir kaos direkt. Så det är skönt att bara ha lite mindre i varje låda så att man kan hålla ordning. Sytrådar. Det är mest sygrejer i alla de här lådorna. Alltså se hur fin den här lådan är överlag. Alltså kolla så här. Det här underbara träet. Den här böjda formen. Alltså det är så underbart att bara förvara saker här. Ljuvligt. Har vi lite kort och grejer. Åh nej. Just det. Jag måste limma den där. Här har jag massa minnen, så att vi har bland annat polaroidbilderna från bröllopet. Det är kort, bilder på oss, fina kort som vänner har gjort. Grattis Elin 30 från Lovisa. Nu tänker jag att vi ska printa lite till ramarna som jag hittade på second hand. Men jag funderar faktiskt lite på om jag ska låta den här vara med sin originalbild till att börja med i alla fall. Så får jag känna in lite vad jag vill ha här. Det som är så bra med den här i alla fall att jag tycker att färgerna överensstämmer så bra med den här chiffonien. Och det är så himla mycket hål och sånt i väggen här, så att jag vill täcka det. Så det tänker jag att vi gör med den här kanske. Jag måste fästa tillbaka den här ramen. Varför? Varför tog jag loss den? Ja. Egentligen den här delvis för motivet, men man får väl ångra sig, eller? Gud, den här var liksom bösig. Den rycker bara. Alltså lägg av! Vad snyggt! Shit! Nu ska jag bara få fast den här på något sätt. På baksidan. Så här ligger... Åh, wow! Alltså hur häftigt! Jag har aldrig sett mina bilder i en sån tjock ram förut. Och det passar hur bra som helst.
Sen ska jag printa en stor prinsessan och björnen här också. Här inne. Jag hade verkligen ingen aning om hur det här skulle sluta när jag började. Men det är det som är lite det fina med det hela, att man så här plockar in en sak i taget och så får liksom varje ny grej styra vart man är på väg härnäst typ. Och så står man här avslutningsvis med någonting som man inte alls hade kunnat fantisera om ens från början. Och som ni vet så är ju allting... Det finns ju ingenting här inne som är nytt, utan allting är antingen saker som jag redan har haft eller så är det saker som jag har hittat på loppis, second hand butik och så vidare.
Förutom möjligtvis något enstaka papper som jag ju har skrivit ut på min egen skrivare. Så då är ju pappret nytt, eller vad man ska säga. Men alltså det blir så himla kreativt härligt bara här. Jag älskar att det är så busigt, så mycket som händer. Så mycket att titta på. Och så älskar jag att mina, de här kransarna kom med på väggen. För det här är två stycken kransar som jag gjorde till, kronor skulle jag kunna säga, till mitt fotoprojekt som heter Årstidsdrottningarna. Så jag gjorde alltså fyra stycken bilder med tolkningar utav våra fyra årstider. Och det här är alltså sommardrottningens krona. Och det här är höstdrottningens krona. Så jag är väldigt glad att de fick se en liten plats på väggen. Det här bordet är ju liksom en favoritplats att vara på nu redan. Jag har suttit här och skapat så mycket redan och tagit massor av bilder. Här på den här fantastiska bordsskivan i det här magiska huset. Alltså det blir så himla bra ljus här för att vi har ett äppelträd mot fasaden här. Och det ger både lite insynsskydd, men det kastar också så himla fina skuggor här. Jag älskar det. Och så brukar det också vara en massa småfåglar som hoppar runt här inne. Så det är väldigt mysigt att titta på dem. Nej, men så himla kul nu att min första inredningsvideo blev klar. Så att, hoppas att du har tyckt att det har varit kul att kolla på den här videon. Vi ses!